Jag känner det en video istället. Remember? Jag kan inte. Jag hade den i så här, när man typ åker moppe och känns lite så bara. Eller när man åker skidor. Jo. Den här då. Okej. Det är tjockisungen. Ser jag sympatisk ut nu? Sympatisk. Vad det betyder. Sån här frilla har min klasskompis. Hej. Jimmy. Wow. Kolla, han har så här. Du vet Stockholmsfrilla när den är bakåtkammad. Är det Stockholmsfrilla? Ja, hans är framåtkammad. Nice. Och går så här ner för näsan, det ser helt sjukt ut. Hello sexy thing. Sitt. Och så kollar vi i kors. Och rynkar näsan. Jag kan inte göra det. Hur får du upp den? Men du har så här hård näsa. Ja, min är hård. Det går Min är inte. lite mer ofast. Min är för smal. Hur är fisk? Ska vi stänga av?